skapa uppgifter ska denna film handla om. Och det ska vara som en handledning för hur du ska jobba för att enklare komma mot ett formativ bedömning, bedömning för lärande och som ett stöd för föräldrar, vårdnadshavare, elever och jag som pedagog. Vi klickar på uppgifter, skapa uppgift. Vi döper det här till geometriprov. En detaljerad beskrivning kan vara om man vill förklara lite djupare vad det är vi ska jobba med eller vad är det här testet, den här genomgången, den här redovisningen bör innehålla. Här klickar man i vilken lektion det är. Måndag 12:25. Vilket ämne. Vecka. Läxa. Prov, inlämning, arbetsuppgift, diagnos, moment, redovisning. Det är några av det du skulle kunna fylla i. Saknar man någonting här skulle man kunna ta kontakt med sin Skolsoft-person på skolan. Kan man säkert lägga till fler här. Vi tar ett prov. Resultatrapportering är positivt. Kan vi rekommendera. För då finns det möjlighet att förklara för eleven vad eleven har gjort bra och vad den kan utveckla. Vi klickar på spara. Och då dyker det upp här. Hantera centralt innehåll. Hantera färdigheter för matte i det här fallet. Hantera centralt innehåll. Vi väljer ämnet matematik. Vi funderar vilket kursmål är det vi, eller vilka centralt innehåll är det vi jobbar mot. Är det mot år 3, mot år 6 eller mot år 9? I mitt fall 9. Jag klickar på visa och jag får då upp rubrikerna på det centrala innehållet. Geometri. Jag klickar på visa, då får jag fram de moment i det centrala innehållet som jag vill jobba med. Och vi säger att det är likformighet och symmetri samt geometriska satser och former och behovet av argumentation för deras giltighet. Och jag klickar på spara. Då får jag upp de momenten här nere. Jag kan också klicka på koppla. Och väljer att koppla alla här. Och då kopplas alla de här momenten mot mina elever. Och jag klickar på spara. Och när jag klickar på spara så kan jag klicka på avbryt för att komma tillbaka hit. Och så gör jag likadant på nästa. Och vad är det för vits med att koppla då? Jo, för då kan jag så småningom se vilka... Vilket centralt innehåll har jag jobbat med? Föräldrarna kan få som en bekräftelse på att ja, här har ju faktiskt mitt barn jobbat med alla centralt innehåll. När vi har gjort det så kan vi klicka på spara här nere igen. Då ser vi att här så kommer de upp de här två centrala innehållen inom momentet geometri som vi valde. Likadant kan vi göra på hantera färdigheter. Vi väljer matematik, årskurs. Här kan man välja endast lokala färdigheter och det är min rekommendation är att man tar det om det gäller årskurs 1-3. Annars så klickar man för de färdigheter man tycker känns lämplig. Och när man har gjort det så klickar man på spara. Och så kan vi stänga ner den där. Och klickar vi nu på spara här. Ja, då kommer även de färdigheterna förmågan upp. Och vi har nu skapat en uppgift där vi har klickat för centralt innehåll och färdigheter. Lycka till!